Men när du väl dör, min bror och syster, wallahi du kommer att ångra varje sekund du du inte gjorde gott i det här livet. Lev ditt liv. Gå på din träning. Gör det du vill göra. Gå i skolan. Var den bästa medborgaren du bara kan bli. Men ingenting ska gå före din religion. Ingenting ska gå före dina fem pelare. Ingenting. Du kanske är dålig idag. Imorgon du vaknar, du ska, du ska ha avsikt att bli bättre muslim. Dagen kanske inte slutar jättebra, ingen fara. Nästa dag samma sak, tills du träffar Allah. Varje dag samma sak. Varje dag kämpa, varje dag be om förlåtelse. Du är ingen hycklare för det. Många idag de säger, ah, han syndar, han ber om förlåtelse. Han leker ja ah, Hellre Cheikhiblad än aldrig. Hellre be en gång än ingenting. Hellre fasta en ramadan än ingenting. Det finns inte all in eller inget. Det måste vi förstå. Vi människor, vi kommer att brista.